hej på er. Och för er som inte vet vad crockpot är för någonting, så är det den här lilla mackapären. Och den lagar mat under tryckkokning. Och man kan göra i princip allt. Den här, just den som jag har, heter Crockpot Express. Crockpot brukar ju ha så här slow cooking. Att den lagar mat under en längre tid. Alltså att man förbereder maten på morgonen. Och sen maten klar när man kommer hem på kvällen. Det blir god, näringsrik mat. Och med den här, det är bara starta den. Lägg i bara precis vad du önskar. Starta den. Antingen så använder du det av slow cooking och låter den hålla på i 5-6-7 timmar. Eller så använder du dig av de andra förinställda menyerna här som jag brukar göra. Och den har 8 förinställda menyer eller vad man ska säga. Meat, stew, beans, chili, soppa, brown saute om man vill till exempel steka någonting innan. Och sen har du slow cooking, steam. Den kan också hålla maten varm om den blir klar innan man ska äta till exempel. Crockpot is the shit. Det går snabbare. Det är enklare. Det är mindre disk. Du får mer tid över till annat. Tips bara.